Välkommen till Rikets Sammans, Detta är dagens avsnitt. Mm. Sätt att ta ut pengar från bolaget? Ja, men vi pratar om den här prioritetsordningen, de olika sätten hur man flyttar pengar från bolagets kassa till sin privata ficka, det vill säga att ta ut lön. Vi pratar om att maxa k och så alltså maxa utdelningsutrymmet naturligtvis om man har möjlighet. Vi pratar om, ska man sen göra olika typer av pensionsavsättningar? Vilka sätt ska man göra dem på då? Hur, hur matchar man en vanlig om man hade varit anställd och andra saker att tänka på olika sätt att spara i bolaget. Ja, men vi kommer också prata om de här direktpension versus tjänstepension versus eh, spara i bolaget, det vill säga olika för och nackdelar. Vi kommer framför allt också landa i att inte komplicera till det eh, och att ge sig självt. Liksom, att ha företag är att ha ett större möjlighetsutrymme och vi kommer prata om hur kan man maxa alternativen så att man har så stor spelplan som möjligt när man börjar närma sig pensionen för att göra det liksom rätt för sig. Och lite ointuitiva tips. Och där kommer vi ta några så här, som företagare så älskar man ju alla sådana specialare och vi kommer att prata om att till exempel använda periodiseringsfonder ett par år innan. Vi kommer in på att det här kanske är med, som jag hade tänkt på innan, att lägga bolaget i träda, det är kanske inte supersmart. Och vi kommer in på massa annat tips. Varmt välkommen till Rika Tillsammans-kanalen som handlar om allt som är roligt med privatekonomi och livet. Varje vecka delar vi med oss av våra erfarenheter, vår livsresa, våra framgångar och våra misstag så att du ska kunna göra din ekonomi och ditt sparande och ditt liv lite rikare. Vi som driver denna kanalen heter Caroline och Jan Bolmesson. Varmt välkommen till avsnitt 318 som är ett litet bonusavsnitt eh, denna vecka. Det är också ett samarbete och reklam för Pensionsguiden eller då Monica Sjödin, som hänger mycket i vår community. Och eh, i samband med detta avsnittet så släppte vi också ett vanligt avsnitt eh, som är så här pension för eh, om man jobbar på ett vanligt företag, man är anställd, man inte har företag. Har du inte lyssnat på det avsnittet så rekommenderar jag nog att lyssna på det avsnittet först innan du lyssnar på det här, för detta Carro, du sa ju så att förra avsnittet var lite nördigt. Detta är nördigt gånger två, för att här blir det ju liksom så här, både jag och Monica, vi är ju, och du också, är ju företagare. Och är det något företagare älskar så är det ju liksom nördar. Ja, jag vet inte fall alla företagare älskar att nörda i sin ekonomi. Det, det, det tror jag inte. Men det kan ju vara ett tillfälle nu i alla ja. fall att få, få veta lite mer om hur man kan jobba med sin pension i företaget. Ju. Ja, men precis. Mm. Och, och som, som vi kommer in på, det finns så många olika sätt så att detta är inte på något sätt att vi har ambition att ge något totalt slutgiltigt svar utan se detta som de olika alternativen som finns. Och sen eh, brukar jag rekommendera Monicas, eh, liksom hon har en sån här pension för företagare, så man kan antingen anlita henne, eller man kan gå en sån här, hon kommer ha en kurs under här hösten 2023, som är så här pension för företagare. Och där får du gärna, det är det som är samarbetet i detta avsnittet, att om du liksom tycker att det låter intressant eller tar kontakt med henne, säg gärna att du kommer från Rika Tillsammans, eller använd vår sponsrade, vår sponsrade länk. Eh, snyggt! Eh, eftersom det handlar om pension och sparande och investeringar, och vi kommer in på det här med direktpension, så vill jag också verkligen betona så här att det här är en risk med allt investerande. Man kan förlora hela eller delar av sitt kapital. Historisk avkastning är inte en garanti för framtida avkastning. Eh, och att verkligen också så här, ta hjälp av professionella rådgivare, för att det kan vara någonting som just i din situation gör att de här generella reglerna eh, som vi pratar om inte gäller. Snyggt. Jag tänker inte att vi behöver göra det svårare så här, utan vi släpper på Monica och så ses vi i forumet för att vi kommer sammanfatta och länka till många av de diskussionerna vi har i forumet. och vi har liksom, Just till exempel kring direktpension så har vi 100 plus inlägg mm. liksom i en diskussion bland andra företagare. Alltså Sen kanske en diskussion som man inte har på ett annat ställe. Men nu ska jag vara tyst. Här kommer Monica. Varmt välkommen tillbaka Monica Sjödin. Du är ju en aktiv medlem i vår community. Du är fantastiskt duktig på pension som har varit så här ett intresse som växte till att nästan nu vara det du gör till huvudsak via ja. pensionsguiden. Och Det är liksom en hemsida, pensionsguiden.nu. Det är en Facebookgrupp, du håller liksom utbildningar, du ger individuella liksom, sammanställningar där man kan titta och få få ett bollplank och få hjälp med det här liksom, pensionsuttagspusslet och sånt som vi pratade om i, i ett anslutande eh, avsnitt. Och framförallt också, som är relevant för detta avsnittet, är ju att du är företagare eh, och jobbar, har ett eget bolag, och jobbar i it-branschen sedan många år tillbaka. Så varmt välkommen. Tackar, tackar. Jag tänker ju att eh, nu ska vi ju prata om eh, Alltså detta är ju lite, det kommer vara lite nördigt, lite roligt, detta är ju liksom så här, gäller en väldigt liten andel av den svenska befolkningen. Vi kommer att prata om pension för företagare. Men som du också sa i en kommentar så här, men de är desto mer intresserade. Ja, mm. men det är absolut, och så viktigt ja. är det ju att man får koll på det som företagare. Ja, och mm. lite min fördom är ju så här, och för dig som lyssnar och inte har företag, du kan ändå lyssna på detta, det kommer att bli, jag tror det kan bli ganska roligt, men lyssna hellre på det andra avsnittet som vi gjorde med Monica som är publicerat samma, samtidigt. Mm. För att där går vi igenom pension mm. för, för liksom när man är Men det anställd. är också många som funderar på att starta företag och, ja. och där det är bra att mm. höra detta också. Mm. Ju. Mm. Ja, och, och framförallt så är det ju alltså så här, här du, du beskrev det som att liksom, man kan lägga pensionspussel som vanlig person som ett vanligt jobb. Här blir det ju liksom nästan 3D-schack. Mm. Liksom man lägger på ytterligare ett lager med liksom företagets alla möjligheter. Och det här att man, man kan vara, liksom, ibland så kan man vara företagare, ibland kan man vara anställd mm. och ibland kan man vara ägare. Så där finns ju liksom en helt, där kommer ju både en och två extra spelplaner. Mm -hmm. Kan man säga det så? Ja. ja. Så att här ska det ju också vara liksom väldigt viktigt att för dig som lyssnar, här är ett tillfälle, ett, att ta, ta ett personligt möte, men två, också att titta på några av sammanställningarna på, eh, på forumet. För jag ska säga här till exempel, vi hade Daniel, N på forumet. Han var så här, vi hade en tråd med hundra inlägg. Han var så här, okej, okay, jag ska försöka sammanfatta det. Och då börjar han så här, tjänstepension, direktpension KF, direktpension AF, eh, spara i bolaget KF, spara i bolaget AF, spara i bolaget vanligt, Alltså, så här, där, är, där är en mycket högre komplexitet. Yeah. Så att jag har liksom ingen ambition att vi på 60 minuter här ska ge något svar. Jag bara, bara va? Eh, utan, <laughs> utan se detta mer som att detta är en disk diskussion företagare emellan och att ge dig några saker som du kanske inte hade tänkt på att nysta vidare. Så mm. att det är inte så mycket för svar på avsnitt, eh, tänker jag. Mm. Men eh, eh, jag måste... Bara ett litet sidospår. Pensionsmyndigheten har gjort en undersökning om pension för företagare. Ha? Visst, har du sett den? Den kommer varje år, är jag, den är rapporten. Okej, jag, jag, jag var så nöjd med att jag, <laughs> att jag Men också för att få lite reality check, för att jag tror också ibland så tänker man så här, alla har företag och alla som har företag tjänar jättemycket. Och då är det här, nej, 12 procent av alla företagare tar ut en lön över 46 000. 59 tar ut mindre än 46 000 i månaden. 17 av alla företag, alltså var femte företagare, tar inte ut någon lön alls. Och nio av tio företagare har varit anställda. Ja. Eh, och det är bara hälften av alla företagare som har varit företagare i tio år. Mm. Så att det är lite så här reality check mm. eh, kring det där. Men jag tänker, vi börjar eh, i steget så här. Uttag, alltså, pa, företagarens eviga fråga som liksom många företagare har tänkt på, det är så här, hur får jag ut pengar från bolagets ficka till min privata ficka? Mm. Det är väl liksom sporten alla företagare ägnar sig åt och så har man Skatteverket på andra sidan. Borde som... ägna sig åt i alla fall. Ja, Kanske. bra. Så eh, hur, hur, om du ska säga måla med den breda penseln, hur tycker du att man ska göra? Så alltså, kan jag Tänk. För att få ut pengar i företaget? Ja, men vad är ordningen? För jag, eller så här, jag brukar säga så här, börja med att ta ut så mycket lön som möjligt. Det är steg ett, tycker jag. Okej, okay, vi ser redan här Monica grimaserar. <laughs> Okej, okay. då säger jag så här, detta är, detta är så, så här brukar jag tänka. Jag har gärna fel och jag blir gärna utmanad. Mm. Men alltså så här, att man ska försöka sikta på att ha en så hög lön som möjligt upp till typ 50 000, där, statlig mm. inkomstskatt. Det man... där var skillnaden? Ja. Ja, men jag Inte fick... så hög lön som möjligt. Okej, <laughs> okay, bra. Jag var otydlig. Nej, men vid, vid runt 50 000 eh, så, så maximeras avsättningen till pension, så som vi pratade om innan i förra avsnittet, 18,5 procent, men så var det bara 93 procent av det där. Men då får du maximal avsättning till pension, du får maximal avsättning till så här, SGI, Försäkringskassan eh, etc. Och Sen steg nummer två, maximal utdelning enligt liten k -tia. Mm. Så ta ut, rensa den här K10. K10 är också, för någon som är så här, det är en blankett som man fyller i till Skatteverket som säger så här, hur stor mycket pengar kan du ta ut till lågbeskattad låg kapitalinkomst istället för inkomst av lön? Och sen så kommer, där kommer det twist lärde. Mm. Vad kommer i nästa steg? Ska man göra avsättningar till pension? Ska man spara i företaget etc. Mm. Men mm. Där, här, än så länge så brukar jag uppleva att de flesta är ganska överens. Ja, överens. Vi är överens. Mm. Eh, bra. Och Om jag också fattat det rätt så finns det fyra sätt eh, som en företagare kan ha pension på. Mm. Det är, alltså man kan vara tjänstepension precis som en vanlig anställd. Eh, jag kan ha ingen tjänstepension och göra avdrag privat. Mm. Något som man också kan göra som anställd om man är på en arbetsplats utan tjänstepension. Sen kan man eh, spara i företaget och man kan ha något som kallas för direktpension. Håller du med där också? Ja, det är väl lite så här grader i. Nej, men jag kan väl tycka att det är mer liksom intressant egentligen att inte bry sig om begreppet pension, för då hamnar man i det här tjänstepension-direktpension-träsket. Liksom. Ja, berätta. Hur tänker du? Nej, men liksom, hur kan företagets pengar, hur kan jag använda dem för att få ett räkligt liv som pensionär? Mm. Det spelar väl liksom ingen roll, för att om jag istället har utdelning varje år så kan det fortfarande vara min pension. Mm. Jag behöver inte liksom ha satt det i något epitet liksom, på... Alltså Detta är jätteroligt, för att jag... Jag är ju så här risk riskavers, och, och så här, åh, det kommer gå åt så Jag har ju jag har ju kört, jag brukar ju säga så att innan den där utdelningen mm. så brukar jag ibland säga liksom kofota in att så här, ja men som företagare så ska du ju liksom tjäna minst lika mycket och jobba mindre än som motsvarande mm. roll som du är anställd. Så då brukar jag säga så att någon slags hygienfaktor är ju att man ska kofota in de där 4,5 procenten tjänstepension. Men, men det, då tycker du såhär, nej men det behöver man ju inte göra. nej Nej men alltså om du, tar en oh, i i ja, men om du tar en lågbeskattad utdelning som är ungefär 200 000 nu. Ja. Och så betalar du... På schablon. Då får du ut 160 000. Ja. Det är en pensionsinsättning skattad och klar, 160 000 per år. Alltså, vad gör man med de pengarna då? Sätter på ett ISK, mm, ja. privat. Ja. Så kan jag väl döpa det till The Golden Years, pensionspengar, Happy Money eller vad jag nu vill. Mm. Alltså, mm. Vem får en pensionsavsättning på 160 000 per år liksom? Ja. Nu alltså, du men, din kopp, Jan, allt som du har lärt dig. Ja, jag fattar det. Jag fattar det så här, rationellt, rationellt så är jag så här, Jag håller med dig. Emotionellt så blir jag så här, ja men du vet, då kan man använda de pengarna till eh, nånting. Ja men, men vad, alltså, vad? En Tesla? Alltså. Nej, men, <laughs> Nej, men Jag, jag fattar ja, men det, alltså det. Jag, jag, fattar, jag fattar det. Och jag, är alltid, jag brukar alltid säga att man ska sträva efter ett så stort möjlighetsutrymme som möjligt och sparar du pengarna själv privat, ja då tar du ingen, du tar ingen spekulation i skatt. För allt pensionssparande är ju de facto en spekulation i framtida skatt. Mm. Det, det kommer vi inte undan. Men samtidigt så tycker jag ibland att det som många argumenterar som en stor nackdel i pensionssparande att är att pengarna är låsta, du kommer inte åt dem. Ja, precis. Mm. Ja, Och det är ni... din fördel. Ja, jag kan ibland <laughs> tycka det. Är att det... Inte du, alltså, det är ju många företag som, att liksom, även om man vet att tjänstepension inte är det bästa rationella ekonomiska alternativet, så kan det trygghetsmässigt vara det. Ja, emotionellt kan det ja. vara det. Ja. Och att vi, speciellt de, som du säger, så många har ju kommit från historik att vara anställd. Ja. Och då är man fostrad i att ha alltså, tjänstepension ska man ha. Ja. Och då spelar det liksom inte så stor roll om det är inte den smartaste lösningen? Ja. Och är det så att det är det som makes ju tick? Liksom? Men gör det då. Ja, ja. ja men precis. Det, det, är ju det, det är ju det som egentligen, jag brukar ibland tänka så här, företagande, det är ju egentligen att vara ute på spelplan utan massa livlinor. Mm. Och här kan du, alltså som anställd, är du på en kollektivavtalsansluten arbetsplats, som vi pratade om i hela förra avsnittet, mm. det är superbra, så har du en livlina. Men du kan liksom inte koppla bort den livlinan. Nej. Men som företagare så kan du koppla bort livlinan och säga så här, no tjänstepension for me. Mm. Liksom. Men då behöver man ju liksom vara ansvarig i andra änden och hantera då dem. okej okay, men jag tar utdelning. istället, jag lägger detta på mitt ISK. Och sen ha disciplinen att inte vara där och röra en, dem. Mm. Röra. Problemet blir ju för de som inte tjänar upp till 600 000 som inte har maxat mm. den allmänna pensionen och inte kan ta en utdelning. Ja. Eller väljer att ta en lägre lön och ta utdelning, vilket gör att man då missar allmän ja. pension istället. Men du, vet vad? Det där, det där, nej, men det där är en intressant grej, för, för det är också så här, alltså, det är så, du så dumt när man inser det, för då är det självklart. Men, men, där är det ju många som tänker så här, jag ska ta ut lägre lön och så tar jag utdelning. Mm. Men Pensionsmyndigheten som kommer från pensionsperspektivet, mm. de skriver ju rakt ut att det är dumt. Ja, det är det ju. För att då får du ju inte liksom avsättning, i de här 18 mm. procenten på, på din pensionsgrundande inkomst. Sa jag rätt nu? Ja. Ska man, men är det så pass hårt att vi skulle säga så här, ta inte ut utdelning innan du når upp till, till statlig brytgräns. Ja, men jag skulle lägga till spara privat. Att ja. alltså, för det värsta är ju att om du har de här som inte tar ut någon lön eller tar ut en låg lön mm. och inte har någon pengar till någon utdelning, de, de har ju bara den allmänna pensionen sen. Ja. Så där är det ju liksom antingen spara privat i en ISK eller en HF, ja. eller göra avdrag ja. i, med pensionsavsättning. För där får du ju om du sparar privat i en IPS eller en privatpensionsförsäkring så får du ju då avdrag på skatten, men ja. du behåller din pensionsgrundande inkomst. Ja. Men där är det också så, för där läste jag någon sån här specialregler att det där avdraget som om du hade liksom haft tjänstepension mm. i privat, då får du inte ha gjort något, någon tjänstepensionsinbetalning de senaste 12 månaderna. Nej. Så att det där eller är... kalenderår eller något ja, är, sånt. Är, ja, det är, men det, det är 12 liksom, månader eller sån något ja. sånt. Men det där är ju då relevant, för att om jag fattade rätt, för har du då jobbat tre månader så, så har du liksom bränt, du har smittat mm. de resterande mm. månaderna eh, liksom för att ut tjänstepension. Mm. Eh, där, det kan vara det är en, en annan grej, nu när vi ändå är mm. inne på de här specialreglerna kring tjänstepension, så var det någonting som jag lärde mig förra året eh, och det var att man kan göra en, en extra inbetalning mm. till, så här, om man har haft låg tjänstepension, för företaget ja. har inte gått så himla bra i antal år, men nu går företaget bra, så kan man göra en ganska stor engångsavsättning. Kan, alltså, köpa i kapp, köpa i kapp. Mm. Kan du säga någonting mer om det? Man räknar ut vad man skulle ha fått om man hade haft ett vanligt avtal, typ, och vad som är rimligt. Mm. Och så får man betala in. För Normalt sett har du begränsningen att du får sätta av 35%. Upp till 10 prisbasbelopp. Ja, precis. Så av 35 procent av din lön mm. kan du sätta av i tjänstepension, så här avdragsgill. Som är så här, det är förmånligt. Ja. Men då är det upp till, ja, precis, vad sa vi, 500, 500 000. Ja. 10 prisbasbelopp. Ja. Men, men om du gör den här engångskomma-ikapp-betalningen, mm. så kan det bli mycket större belopp eh, än det där. Mm. Och jag vet ju att det där, Bad, jag har ju min tjänst eller vi har vår tjänstepension på, på Avanza, och jag bad ju, för Carro har ju både doktorerat och, mm. och vi hade inte liksom så fett ett tag, så att vi hade, du hade ju inte en bra tjänstepension. Och du Ja, <laughs> Nej, men då, och då, kom, då fick man skicka in massor av underlag. Mm. Så här, hur mycket har du tjänat under de perioderna? Bla, bla, mm. bla. Mm. Eh, och sen får du tillbaka från Avanza en Excel Excel-fil, mm. Och du vet, jag höll på att trilla av stolen, för det var så här, ja, ni kan betala in så här, 700 000 om ni vill. Mm. <laughs> <Ja>. <laughs> och det var så här, utöver, utöver mm. de där 500 000 mm. som man har det året. Mm. Så jag var så här, Alltså jag är ledsen men jag har inte 1,2 miljoner. Sorry och du fick inte 1,2 miljoner. Så jag är så här, ja, men vi väntar med det där till, ja. till någon, någon gång i framtiden. Så det kan vara bra att veta. Ja. Fun funkar det där egentligen för, för en, om man är vanlig liksom, anställd också? Att göra ett engångsbelopp? Alltså, mm. ja. Det, alltså, det. Utan det, ja, men säg så att jag, liksom såhär, jag jobbar, vi har en kompis, Kajsa, mm. Mm. som har jobbat i logistikbranschen, mm. och sen, sen var hon så här, nej jag vill bli läkare, så gjorde hon så 13 högskoleprov mm. och, och liksom kom in på läkarlinjen, typ en av de bästa på läkarlinjen. Om hon nu blir läkare, då kan hon ju få mycket högre lön och mm. mycket större ersättning. Kan hon då få, liksom, som anställd läkare Liksom skulle kunna få för de åren hon jobbar som liksom logistikansvarig. Vem skulle betala den? Ja, men men om, alltså hon själv, är... om hon själv skulle göra det till mm. Det är svårt att tro. För då har hon ju en tjänstepension från arbetsgivaren och då ja. default Nej. går det ju inte att ja, ja. Okay. Ja. göra någon privatavdrag. Hon privat får själv avdrag. spara, ja. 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 Och vilket hon kommer kunna. Ja, Med ja, tanke nej. på den lönen som ja, man kan få det någonstans kan vi, ut på landsbygden. Jag har sett de trådarna. Vill man ha dåligt, då, dåligt självförtroende i tjäna pengar, gå in i någon av läkartrådarna på forumet. Mm. Äh, Men då, tänker du? Man har dåligt självförtroende. Troende, om man tycker att man har en bra lön, mm. så gå in i en, en, en av läkartrådarna på forumet så, så kan man få dåligt självförtroende i att man har låg lön. <laughs> liksom. äh, bra. Men om vi ska, om vi ska då... Så att det, vi tar tillbaka. Så din take är egentligen så här. Tänk inte så mycket liksom så här, tjänstepension, direktpension, utan ställ dig frågan så här. Hur kan jag använda pengarna i företaget till min pension så effektivt som möjligt? Ja. och Då kan svaret vara lite intuitiva här ointuitiva. Så här, men jag tar utdelning och sen så investerar jag dem privat. och Sen så har jag dem själv sparade till, eh, till min pension. Ja, eller ta lön sen. Ja. Det är också ett alternativ. För det Som är väldigt, väldigt lönsamt. Ja, för det kan vi också... För det tror jag tror att det var du som gav mig det tipset. För som företagare så har man ju också det som kallas periodiseringsfonder, som egentligen är till för att så här balansera resultat mellan år. Och Då kan man ha så här fem års... av, Man kan rulla dem i fem år. Och Där har jag alltid varit negativ. För både du och jag driver en liksom mm. liten konsultfirma. Vi är ju våra största kostnader. Mm. Och då är jag så här, jag ser inget scenario där mitt företag kommer att gå back och då har jag skippat periodiseringsfonderna helt och hållet. Och jag tror att det är ganska många som resonerar på det sättet. Men då var du så här, men Jan, du vet här, periodiseringsfonder innan pension, kan du inte berätta det resonemanget? Ja. Nej, men rent krasst så tycker jag att periodiseringsfonder är bra. Ja, men det är ju sex års kredit till att använda om man vill investera i låg risk eller någonting annat, om man bortser från det. Och då, och då får du bara så här ont. Spe ja, det var så nu, nu blir jag den där huvudet-exploderar-emojin. Ja. Nej men alltså, om du har... Förlåt, förlåt, vänta, vänta. Du, du vet att vi har en kompis som, han investerar momspengarna. Det, det är för mig så här next level shit. Han var jag ska ju inte betala in dem från åtta månader, så jag sätter in dem i en tek ny teknikfond. Ja, det är lite och, väl. Och, och sen kom han så här, ja, då har topp 50 procent, men sen kommer han liksom tre år senare och bara, så här, ja, du vet, så här, jag förlorade hälften av momspengarna. Ja, men jag sätter in det på sparkonto faktiskt. Ja, ja. Varje, varje månad får jag mina momspengar. Är, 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 är räntan högre än den du betalar för till staten? För du betalar ju en ränta för mm. de där periodiseringsfonderna. Tjänar du på det, eller är det bara så här, typ en checkkredit? Nu jag tjänar lite på det. Ja, ja. Coolt. Ja. Ja. Men periodiseringsfonderna, ja. vi, vi pratar om dem. Så jag, får, jag vet inte om jag fattar det riktigt. 25 procent av vinsten. Istället för att skatta för hela årets vinst, så får jag ta bort 25 procent och så får jag lägga dem i en låtsaspåse i sex år. Mm. Så att då betalar jag bara skatt för de här 75 procenten som är kvar. Ja. Och sen, säg att det här vore då när jag är pensionär, då kan jag betala ut lönekostnader för de här pengarna istället. Från pausen. Ja, ja. för då har du inte betalat du bolagsskatt kanske... på de pengarna. Nej. Så, så det, det, du... det är en viss skatt på dem ändå? Nej, de är obeskattade. Så att man undantar dem från skatt och så säger vi att de vill jag då använda till att ta ut lön. Ja. Fast jag kanske inte har någon inkomst sen. Mm. Mm. Ja, det och då tjänar du nya ju nya pensionspengar. Mm. Och är dessutom över 67 så är ju arbetsgivaravgifterna, normalt sett är de 31 procent ungefär. Men när du har blivit så gammal, då är det bara pensionsavgiften på 10,21 ja. Men blir det inte någon sån här bisarr grej, att du får, du får ändå av full avsättning? Ja, du har negativ skatt. Det är asbra. Vänta här nu. Det är bara skatt på dem? Nej, men... eller har inkomstskatten när du betalar ut. Så att, säg att du har 100 kronor eh, som du har skjutit upp och så säger du så här, men nu tar vi ut dem som lön. Mm. Så Då betalar du 10 kronor i arbetsgivaravgift istället för 30. Så då har du 90 kronor i bruttolön. Och sen har du det förhöjda grundavdraget för att du är så pass gammal. Och då är skatten ungefär 8 på den här lappen. Det gör att du får ut 83 kronor, 82 ja. kronor. Ja. Och utav dem så tjänar, på de där 90 kronorna som du hade från början tjänar du 8,5% i pension. Tjänar ja, du nya precis. pengar. Mm. Så att jag betalar 8 i skatt, men jag får tillbaka de 17,21 i pensionsinsättning. Ja, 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 ja. För varje krona, så att där är ju bättre. Och hade man, den, har du en tjänstepension, ja. sorry, det är 24,26 i, i särskilda löneskatt oavsett. Ja. Du har inte den här möjligheten att spela ja. med utdelning eller lön eller någonting ja. annat. Liksom. Ja. Så, att, så att man kan sammanfatta så här. Så periodisering är egentligen ett sätt att flytta omsättning mellan år. Det är ju det, det ja. tanken egentligen säger, så att om du har ett jättebra år och sen har du ett dåligt år, så kan du balansera ut. Det var ju det periodiseringsfonder är till för. Ja. Men detta är ju bara ett svincoolt sätt att använda det för pension, som jag, jag hade inte tänkt ut det i förväg. Så här kan man väl säga, jag brukar säga att om, om man planerar att gå i pension liksom om fem eller sex mm. år, då är det så här, börja maxa de här periodiseringsfonderna, bra sex år innan. Du kan inte komma på det samma mm. år och har ja. även avsättning kanske i en depå. För då har du ju skattefria pengar där också som du också kan använda till lön. Med ja, men det, det kan vi också säga, för, för det är så här också en klassisk fråga. För <går> det får för... komma nytta hela tiden. <går> ja, men, så här, detta är fakta. Man, man får se detta eller lyssna på detta av sig två gånger eller läsa ja, i trådarna. Skriva samtidigt. Men, men, fast det här är ju så sjukt lönsamt om man nyttjar det här på rätt sätt. Exakt. Alltså, så här, man kan tjäna mycket pengar på att göra det här rätt. Det är ju därför folk är så... Liksom, för, företagare är så lite överintresserade av, av det Men då kan man spara i företag på två sätt. Man kan spara i en kapitalförsäkring, eller så kan man spara i en aktie eh, och fonddepå. Kapitalförsäkring för företag funkar ungefär sam på samma sätt som en privatperson. De är ofta bara lite dyrare. Och då betyder det så att istället för att betala de här, vad är det, 21 procent bolagsskatt eh, mm. på, på, på vinsten, på de pengarna som bolaget tjänar, så betalar du kapitalförsäkringsskatten. Det andra sättet är att så att så jag har pengarna i en på och då betalar jag, liksom när, jag, när, jag säljer. Ja. Eh, när jag säljer, så betalar jag eh, då den här bolagsskatten på vinsten. Men det fina här är, kan du berätta för det? Ja. Nej, men De pengarna är ju oskattade, precis som periodiseringsfonden. Så då kan ju du göra det här spelet med låg lön. Mm. Så tumregeln brukar alltid vara så att det är alltid mycket bättre att ha en kapitalförsäkring än att ha det i en Men inte som företag och inte när du ska plocka ut det, för då kan du kvitta vinsten som du har gjort på dina fonder i din aktiefonder på, kan du kvitta mot lönekostnaden. Mm. Så att där är fördelar att gärna ha liksom, en upparbetad liksom, vinst i de här fonderna. Men det förutsätter ju ett, att man har investerat kanske tio år innan, mm och du inte har tagit och gjort något fondbyte eller någonting, utan du måste ha liksom pengarna. Men för en sån som mig, som gillar globala indexfonder och kan sitta i en fond mm. i tio år, så är inte det ett problem. Nej. Risken är ju om någonting händer och den fonden, det fondbolaget blir uppköpt eller de slår ihop några fonder, ja. så du tvångs, ja. måste tvångsrealisera den vinsten. Ja, precis. Mm. Och, sen, och Sen gäller det också att vara noga, så här, för att sen är det så att där är ju vissa sådana här foller. Eh, liksom så vissa, vissa saker får du kvitta mot varandra, men du får inte kvitta andra saker mot varandra. Till exempel så här en grej som jag gjorde ett fett misstag mm. för något år sedan. Det var ju så att jag hade onoterade pengar, eh, eller onoterade aktier som, som kursade. Och sen tänkte jag men då kvittar jag dem mot den i företaget. Mm. Men eh, nej, det gick inte, för att då var det olika follor. Mm. Så att, men där, där, så här, mitt tips är så här, ett, prata med en sån som Monica. Och, och två, se till att ha en duktig redovisningskonsult som kan det här, mm. både på sina fem fingrar med periodiseringsfonder och, och hur, hur man kan... Redovisningskonsulter är överlag skeptiska till periodiseringsfonder, upplever jag. Ja, det är de. Men de är, alltså, det, återigen, det, det kan vi också ha ett helt avsnitt om. Att många, ett, blandar ihop redovisningskonsult och revisor. Mm där, där revisorn är uppgift är att intyga att bokföringen är korrekt, medan redovisningskonsulten gör själva jobbet. Och Sen finns det ofta, brukar jag säga, lite, lite taskigt, två typer av redovisningskonsulter. Alltså det finns de som gör, liksom, apgör att det är ebit och kredit och gör att det är rätt, vilket är viktigt, för det är lagkrav på att det ska bli rätt. Men sen finns det också de som förklarar vad siffrorna gör och ger råd. Gör så här, tänk så här. Och, och De är lite mer sällsynta mm. eh, som liksom fattar hur, hur, vad är reglerna är och hur kan jag liksom röra mig på, mm. på spelplanen. Jag har en hel del redovisningsekonomer som kommit till mig faktiskt för att ja. kunna utveckla sin egen verksamhet sen. Ja, exakt. För detta är ju liksom ett annat... Detta är så här, man, man ska liksom, ett fatta företag, man ska fatta reglerna och sen ska man fatta liksom så här, okay, hur kan jag spela spelet innanför mm. det här spelplanen. Och Det är inte så vanligt att redovisningskonsulter gör det, för de är ju mer så här, okej, okay, momsen ska vara i tid och deklarationer mm. ska in i tid och skattekonto ska inte vara negativt. Och det, som yeah. också behövs, så att det är verkligen inget, eh, inget nego eh, på det. Eh, bra, så, att, så att om vi då, då, för att sammanfatta vissa grejer. Så periodiseringsfonder ett antal år mm. innan pension. Eh, inte vara negativt i att ha kapitalstående i stående på, men var för att man kan kvitta det mot kostnader i bolaget. Eh, men att då måste, det är liksom den upparbetade vinsten, så att det bör man också börja planera ett par år i, i förväg. Det är ju något som man kan dra igång kanske 10-20 år innan, om man vill. Ja, så att ja. man får liksom ticka på. Ja, men exakt. Mm. Eh, är det några grejer, så att tänka liksom med, med jobb parallellt? Alltså för Jag upplever att man har ju mycket mer möjligheter där mm. jämfört. Har du några tankar? Nej, men alltså, kan man driva bolaget vidare och få en inkomst på, jag menar, säg 150 000 om året eller nåt så jag jobbar lite bara. så mm. får man ju då jag menar, Säg att du har en inkomst på 120 mm. och så skattar du 10 på det och så liksom 8 skatt. Ja, men du får ju ut väldigt mycket. Mm. Du kan ju få ut 10 i månaden nästan, eller 8-9 i månaden. Ja. Och detta är när man är i pension ja. som företagare? Efter, eller efter mm. 67 års, ålder. Efter, 67 mm. års ålder. Mm. efter 67. Och även innan så är det ju bra att, ha en, att kunna utnyttja jobbskattavdraget varje år. Mm. Kan du säga något mer om jobbskatt? För det ska vara helt ärlig, jag kan inte riktigt. Det var det här som vi fick under alliansen. Var det ja, utan att, här vill man ju premiera de som arbetar och då ja. blir skatten lägre på det. Och då blev ju de som är pensionärer upprörda, för då fick ju de högre skatt i jämförelse. Ja. Och då blev det då den här förhöjda grundavdraget för pensionärerna. Men då kan du då kombinera det genom att du är inledningsvis att du faktiskt jobbar, tar ut lön. Att skattemässigt, okej okay, vi backar lite. Ja. Svenska skatten är progressiv, så den blir högre ju mer du tjänar. Ja. Så att istället för att tjäna, ta ut 500 000 under ett år, så är det billigare för dig att ta ut det under två år med 250 000. För då får du jobbskattavdrag båda åren. Ja, då får du liksom ett högre, för det ja. trappas av vid högre inkomster. Ja. Nej, men alltså, det är sjukt lönsamt att kunna använda både din pension, ta ut lön. Att ta ut lön betyder ju inte att du arbetar. Det betyder att du tar ett sätt att lagligt ta ut pengar ur bolaget till låg beskattning. Använda din utdelning och använda ditt privata sparande. och kunna pussla det här mm. optimalt. Mm. Det är... Det är många ja, <laughs> det, men, alltså. men det, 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 det är många tusenlappar. Ja, ja, ja. Det är många, många tusenlappar. Och du jämför din tjänstepension, jag är ledsen Johan, alltså, <laughs> Så du, har inte den spe, du har inte den spelplanen. Du har satt igång en tjänstepensionsutbetalning och den ligger. Du oh. har noll flexibilitet. Oh. Ja, jag får kanske... Vad tänker du nu, Jan? Att jag har gjort fel i 20 år. Ja, men Nej, äh, du har gjort det efter bästa förmåga, efter det du kunde och visste. Åh, tack. Ja, tack. <laughs> det är roligt, för jag vet att jag i forumet Ola Morin också, han var bara så här, “Jan, sluta! Bara sluta prata om att man ska ha tjänstepension <laughs> som, som företagare.” Jag fattar, jag har inte tänkt riktigt så långt, mm. utan jag har, jag har ju varit så här, man, man ska vara duktig mm. och, och man ska ha en tjänstepension. Mm. Uh, Liksom. Och så känns det ju bra när man loggar in på min pension. Aha. och så står det liksom så här, tjänstepension. Och så. Äh, bra. Det är bra duktighetspoäng. Det är massor! Men det är, ja, men det är fake poäng. Nej! <laughs> det kommer det vara detta ett, ett citat. Ja, det är fake vuxenpoäng. <laughs> ja, men du har rätt. Du Jag vågar knappt erkänna hur mycket vi sätter av äh, till typ, pension. Vissa har jag ju maxat de där 35 procenten. Okej, okay, men nu kommer vi att göra... Fortsätta. Nej. <laughs> Nej, men vi kommer väl inte fortsätta med det, eller? Senare diskussion. Nej, bara... men hur mycket förlorar vi på att göra så, Jan? Vi förlorar jättemycket flexibilitet. Okay. Flexibilitet, okej. Det... Nej, du förlorar mycket pengar på det, tycker jag. Ja. Men, Jan, men vi kan det är ju no shame, no Nej. blame. Nej, Nej. Nej. Det finns inget sånt, utan det är med att man nyktert behöver titta på det. Så okej, okay, men vad kan vi men, göra okay, nu då? Liksom? Men bra, men om vi tar det så här. Så om ja. jag skulle sluta. Så här, okay, det är som försvinner är premiebefrielsen. Så där mm. försvinner försäkringsmomentet. Ja, fast det, det behöver många vet jag behåller liksom, och så sätter man in minimibeloppet, 500 kronor. Ja. Så har du kvar försäkringarna. Okej, okay. ja. <laughs> och det var ju skönt ju vet, Jag har ju mina nattsvarta scenarier. Jag, jag alltså just nu sätter vi av till Caroline, jag tror 8000 000 i månaden. Ja. Och så har jag så här, ja, men du såhär, om något händer så, så fortsätter ju de 9000 000 ja. i månaden till 65. Men jag, alltså, jag, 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 fattar, jag hör ju mig själv hur dum jag låter. Vi, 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 Nej, vi, vi men bara John, fortsätter. John, vi skulle ja. prata om så, vad, vad kan vi göra annorlunda nu då? Mm. Liksom. Ja, men och då är har, kommer Monica och säger så ja då kan du sätta av 500 kronor i månaden istället. Så har du kvar försäkringen... Ja, alltså tri Fine, tri liksom. tricket är egentligen vad jag borde göra. Det rationella det att göra rationella är att dra ner avansat till 500 kronor i månaden och sen flytta de pengarna till en Lysadepå, liksom en eller Lysa KF, därför man ju säga. Eller Lysa AF, och sen egentligen mm. bara kalla den för liksom pension. Inte Lysa AF för att de gör fondbyten och då Jag funderar, blir det beskattat. Vad är det du pratar om nu? AF, aktiefond, KF, ja, ja, kapitalförsäkring? Ja, precis, så att vi sätter istället för att vi betalar ut de pengarna till din ja. till tjänstepension, mm. så gör vi, då kommer man in på det som då börjar, börjar likna en direkt pension mm. i företaget. Att man sätter, okej okay, vi sparar de här pengarna i företaget till dig i en depå. Men du, får också, du sparar inte själv? Nej, jag sparar inte lika mycket till mig själv Nej. eftersom Nej. jag har högre tjänstepension än du. Så vi mm. har gjort sånt mm. val att vi lägger mm. av mer pengar till dig än till mig. Mm. Men det rationella där är att sluta med det och ha dem så att, peng, så att bolaget sen har flexibilitet mm. att antingen ta ut det som utdelning, eller lön eller någonting annat. Men Ställer du dig då i direktpensionslägret? Eh, så länge du inte tar ut som, äh, så tar, så länge du tar ut som pension? så är det helt okej. Vad är nu direktpension? Mm. Så direkt, nu ska jag försöka förklara det, så får du rätta mig om jag fel. Men direktpension är egentligen så här, så att man gör det du och jag säger här nu, mm. så att vi slutar lägga in pengarna i en tjänstepension, men då hade jag som företag kunnat säga, Aha, gud vad skönt, jag behöver inte betala till den här Caroline, utan nu får företaget mer pengar. Men det vill ju inte du, utan du vill ju fortfarande att pengarna ska vara allokerade till dig. Så då kan man liksom mejsla ut i företaget juridiskt genom att skriva ett antal avtal, så säger man så här, okej, okay, de här pengarna i bolaget är, Carolins. är du med? Mm. Och, och då gör man det med ett juridiskt avtal och det ska pantsättas. Etc. Och Det finns företag som gör det och det kostar 10 till 20 000 kronor, ish, att få de avtalen på plats. Och då är tanken, för att om företaget går i konkurs, som jag plötsligt skulle gå bananas, så vill ju inte du att de här pengarna ska försvinna. Nej. Är med? Så då är de skyddade i en konkurs. Vad de däremot inte är skyddade mot, är ju att jag hade ju kunnat lösa upp dem mm. och sen använda pengarna. Så, så att detta är i direktpension. För mig är det så här, det gör man ju typ bara i ett bolag som man kontrollerar själv. Mm. Kan man säga så? Ja. Så att då, då är vi inne på så, här, så att, ett, det är ett juridiskt avgränsat område. Ofta en depå eller en kapitalförsäkring. Och kapitalförsäkringen kan ju bolaget, alltså av eller till exempel, hjälpa till med den här juridiska biten och då är det ju inte alls samma kostnader. Nej. Precis. Så det är en juridisk konstruktion, för man, man behöver hjälp med, med den. Man kan göra det man Avanza Nordnet, man kan göra det, och det finns andra bolag som hjälper till med det. Och Då kan man sen i framtiden då lösa upp den här eh, grejen och få pengarna i bolaget och kunna använda dem just då på det sättet. att Till exempel till lön, eller till utdelning, eller betala telefonräkningen, ja. eller vad det är. Har jag förklarat det rätt? Ja, men ja. väljer man då att göra det som pension istället, så blir ju då, då är det ju de här höga särskilda löneskatterna och då gör man det på utbetalt belopp istället för inbetalt belopp. Men hur blir det någon skillnad då? Alltså för, alltså, jag fattar inte. Nej, men om, du sätter av, om du, din tjänstepension sätter av 100 000 idag ja. och så ska du ta ut dem om tio år ja. och då är det värt ja. det dubbla eller någonting. Ja. Då har du ju betalat 24 i särskilda löneskatt på de här 100 000. I tjänstepension? Ja, i tjänstepensionen. Ja, ja. Men hade det varit direktpension så ja. hade vi satt av 100 här. Ja. De är värda 200 här borta. Ja. Och då får du betala särskild löneskatt utifrån de här 200. Jaha. Så men, att det blir... om, men om, men, men, om jag, bara, liksom, jag bara löser upp den, betalar jag löneskatten då? Nej. Det, nej. nej. utan det är just det att om du säger att du ska ha det som pensionsutbetalning, som vissa ja. gör då, det är då ja. det är bedrövligt dåligt. Ja. Men jag kan väl bara säga att det är vanlig lön? Ja, vanlig lön eller utdelning, inga problem. Ja. Exakt, ja men bra. Eh, men där brukar jag ändå vara eh, några, jag ska ta några invändningar. Vi har en tråd på hundra inlägg på den här, direkt pension, tjänstepension, mm. i bolaget, i den tråden. Och Jag tyckte ändå så att det var, det var Rickard eh, Nylund här som kom med några invändningar. Han var så här, jag är inte negativ, men här är några saker att tänka på. Så är han så här, här ponera att du inte orkar driva bolaget och önskar ska lägga ner efter tio år. Ska du hålla bolaget vid liv för att ta ut kapitalet effektivt? Mm. Uh, och det, det är ju en relevant fråga. Det är en relevant mm. fråga. Mm. Och så här, ja, beroende på hur mycket pengar så kan det vara relevant ah. att hålla det ah. i liv ah. för att det blir så lönsamt. Uh, han skriver så här, bolaget nekas lån från banken för att göra investeringar om inte bolagets kapitaltillgång används först. Uh, det vilket, vet jag faktiskt inte, så det kan inte jag uttala mig om. Nej, jag tror också men det. Kan nog... Det kan vara relevant. För, ah. så här, man går till banken och säger, jag vill ha lån. Och så säger banken, så här, nej men du har ju en miljon i bolaget. Vi vill att du använder dem. Så säger jag så här, nej men det är till mina pensionspengar. Ja fast det bryr vi oss inte om. Du har en miljon, vi vill inte sitta med risken själva. Du får, mm. du får gå in. Och det, det är, är rätt och vettigt ju. Men då måste ju med. de pengarna vara uppmärkta på något vis. Ja. Eller de liksom men men, men, precis, men det bryr sig som... inte banken om då. För de tittar så här, de pengarna finns ju, du kan ju använda dem. Med, för som företag, hela ja, jag poängen... jag förstår. Mm -hmm. men, men om de är uppmärkta ja, och liksom i någon slags ja, men det spelar, konstruktion. Ja, men det spelar ingen roll för banken. Det låter ju helt sjukt. De kan ju säga så här, nej, men de är ju på bolagets balansräkning, det är ju bara ett beslut, så kan du ju plocka ut dem därifrån. Det är ju därför jag gillar tjänstepension. Mm. Ja, så, jag, jag förstår det. Jag, jag, för alltså, det du, för jag... jag vill lägga mig ner, för jag känner det så. Det är så hjärndött. Liksom. Yeah. Yeah. <laughs> banken bryr sig inte om jag att jag kommer... Bli... Att Nej, men, det, det men, jag jag vet inte om det stämmer, Jag vet inte, men, men det kan Nej. vara så. Denna invändningen nu, mm. detta tycker jag är den största. Ja, ja, faktiskt. Då skriver man så här, bolaget går dåligt och du använder kapitalet för att rädda bolaget. Då kan eventuellt både din framtida inkomst och bolaget försvinna om bolagets resultat inte vänder. Och Detta har jag ju sett så många gånger. Alltså många företagare, alltså så här, ens företag är ju ens barn och man gör allt för att ja. rädda sitt barn. Och Man betalar sina anställda eh, liksom, före man betalar sig själv, etc. Och Då kan liksom så, här, nej, men du vet så här, elpriserna går upp, som vi hade förra sommaren på liksom, bageriet. och så är så här, shit, säger vet vi kommer att gå konkurs, konkurs, ja, men vi har 200 000 här. Ja. Ja, Vi kan använda de pengarna för att driva bolaget liksom vidare. Men, men min upplevelse från många år i styrelse är så att man fattar ofta beslut, jobbiga beslut, tar man för sent och man gör för lite. Mm. och Där hade det kanske varit bättre att stänga bolaget liksom tre månader tidigare och ha de här 200 000. Men den risken tar man ju då. Mm. Mm. Uh, så och den, det, den är ju relevant. Den alltså är relevant bero, Beroende på alltså, vilken verksamhet driver man vilka risker har man. Ja. Och så då är ju tjänstepension, eller att ha delat ut ja. redan och sparat undan privat, ja. ett bättre alternativ. För då är ju de pengarna... Alltså ja. det som inte finns i bolaget finns inte i bolaget. Nej. Nej. Uh, precis. Så att detta är ju, återigen, detta är egentligen inte så mycket en rationell invändning, utan detta är mycket mer en emotionell, emotionell invändning. Att, att, vi ofta i en stressad situation, agerar vi inte Nej. särskilt ration, rationellt. Sen skriver han, jag har sett klienter ta ut pengarna när barnen behöver en bostad. Alltså, så, återigen, <laughs> så här, man, man tar ut pengarna när man hjälper det. Ja, de barn. finns ju där, där. Ja. Ja. Äh, där. Och Sen säger han också, så här, en viktig tanke att kanske belysa är att så här, 25 år är en mycket lång tid. Vad gjorde du för 25 år sedan? Trodde du att, du att du skulle ha det livet du har idag? Så där kommer ju så här, fri, kan man säga det, frihet med ansvar. Ja, och då att, kan man ju titta under... Kanske, ja, men du är ju ung. Ja. Ja, det är liksom. ja, men för er kanske det är rimligt att ha tjänstepension mer nu. Ja. Medan jag som är tio år äldre, eller vad det nu blir. Ja. För mig är det mer rimligt att ta ut utdelningen. Men jag tycker att ta ut utdelning borde är göra istället. Ja, ja, men då ska du ja. spara den och inte bränna den på något annat? Ja, Nej. Ja, men precis. Annars är det ju bortkastat. Ja. Mycket. Ja, men, mm. ja, men bra, jag tycker ändå att detta är den bästa diskussionen på direktpension som jag har hört. Hur uh, alltså många har varit... du hört? Ja. <laughs> Nej, men ofta, är det, ofta hamnar man i så här fundamentalistiska mm. att det fundamentalistiska. Att liksom, de som är för, som älskar direktpension, mm. älskar ju verkligen direktpension. Alltså hur kan du ens ha övervägt tjänstepension? Och sen är det vissa som jag som har varit så här, jag fattar inte grejen med direktpension. Men, men jag kan liksom se liksom både fördelar och nackdelar. Och den största fördelen kan man väl säga så att direktpension ger en viss form av skydd och det ger rörelsefrihet. Mm. Det är ett större möjlighetsutrymme. Mm. Eller har man som med mig som inte har några andra ägare och inte ser risker på samma sätt så ja. behöver inte jag direktpension utan jag kan spara pengarna. Ja. bolaget utan den här pantförskrivningen, utan direktpensionen. Ja, exakt. exakt. Mm. Mm. Eh, bra. Där, om vi tar två sidotips, mm. som egentligen kanske inte är så mycket relaterat till, till, eh, till pension. Men detta är ett tips som jag fick eh, av, av våra jurister vid ett tillfälle. Och de sa att om du driver ett bolag där det börjar ackumuleras kapital, mm. Uh, och du samtidigt har, uh, du driver verksamhet också, som till exempel, jag, jag har ju min Batman-karriär som it-konsult. Mm. Men då vet man ju så här att it-system tenderar att ibland vara kritiska och uh, man kan ibland också facka upp uh, grejer. Uh, och då kan ju kunden bli arg mm. och så stämma en. Och då var deras tips att separera verksamhetsbolaget från det finansiella mm. bolaget. Så att du har pengarna i ett bolag som äger verksamhetsbolaget. Så, att, så Då har du inga pengar. Så min it business har inga finansiella placeringar och direktpension. För Man vill inte ta risken att bli liksom, stämd Nej. Eh, i det. Nej. Eh, så att det, var, det var ett tips. Det andra tipset, jag vet sa du att det kom en HD-dom eh, om pension för, för några månader sedan? Att är du företagare och har gjort avsättningen till tjänstepension, mm. så ingår det vid skilsmässa ja. i, i bodelning. Ja. Vilket det inte gör om man är anställd. Nej. Vilket jag, jag... Jag fattar inte riktigt rationalen. Men... Därför du själv kan göra en 700 000 i avsättning, som du sa, med din tilläggsgrej, ja. för att ta bort det. Ja, okay. Och rädda för. Så det, den, de pengar du själv kan styra över, Ja. anses därför då ska kunna gå ingå i bodelningen. Okay. Och, då, och då gissar vi, då drabbar ju det förmodligen även en direktpension? Ja. ja. Så att det där är ju det där är en sån här bra grej. Och där är ju hela bolaget egentligen inne i bodelningen beroende på hur du har skrivit avtalet. Ja, precis. Så det tror jag att det är många som inte har tänkt, eh, tänkt på. Uh, bra. Är det där, är där några andra? Jag tror faktiskt vi har tagit många av de här viktiga grejerna som jag har tänkt. Är det någonting mer du tänker när, när du träffar företagare? Vad brukar vara så här misstag eller vad brukar de gå? från dina? Nej men alltså Det är väl mer generellt att man har en tanke att det heter pension. Ja, att tänka har ja, Tänk peng pengar ut ur bolag Hur kan jag få pe företagspengar pengar att jobba för mig ja. och få ut dem till lägsta möjliga skatt? Ja. För att Många säger men, nej, men jag, ska, jag kan inte kan ta ut lön när jag sex. Jag kommer har fyllt jag, 60. Jag jobbar ju inte då. Fast lön är inte samma sak som att du jobbar. Mm. Det, det är också en sån här mindfuck som man måste komma över som företagare. Eh, att det, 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 lön är ju bara sättet det heter när jag tar ut pengarna till bankkontot. Ja. Ja. Att det bokförs mm. på ett specifikt sätt. Mm. Mm. Det har ju inget med att göra om du fakturerar. Alltså, du kan ju tjäna två miljoner ett år, mm. ta ut en miljon i lön första året och ta ut den andra miljonen andra året. ja, mm. ja men Smart, det, det tror jag är nog är en mm. viktig grej att tänka mm. på. eller flera fler grejer? Nej, och sen är det att många är vana att eh, bränna utdelningen. Det är mina lyxpengar, mina guldkantspengar jag tar är det ut. Så? ja att det är många när man pratar om liksom att nej men, sluta spara tjänstepension eller att fundera på att liksom, men skulle du kunna sätta av utdelningen. Och, nej, men, ja men vi ska ju renovera huset och det är sommarstugan och det är båten och resan till Thailand. Liksom. Ja. Ja. Okej, så, och då gör man inte de grejerna med de pengarna? Jo, man gör ju det. Ja, men, men om man skulle skita <laughs> i det då? Ja. Att, ja, att jag inte ha, ha guldkantspengar Ja, jag kanske använda en mycket liten del. Ja, eller men Säg att man tar hälften. Mm. I, för jag menar om du satte av, hur mycket man satt av dig i tjänstepension innan, ja. så var ju det oskattade pengar. Nu är det ju skattade pengar som du har fått ut. Ja. Och där kan man också säga, som, som egentligen när vi pratade i början, tanken är väl liksom alltid försök att få för ut så mycket pengar till din liksom privata mm. ficka som möjligt. Alltså det är därför vi pratar så här, upp till statlig inkomstskatt, det är målet. Lön, ja. mm. Lön, och sen maxa K10, äh, etc. För att, där kommer jag också med jämna mellanrum. Detta är, detta är ju det som kallas för 3.12-reglerna, som de flesta företagare talar om. Att det är så här, i skattelagstiftningen, vad är det? tredje, kapitlet, tolfte paragrafen, 12 §. Ja. Mm. Och, och där kommer jag med jämna mellanrum politiker som är så här, nu ska vi göra om det, det är liksom orättvist. Mm. Men jag upplever att detta är ju det staten ger tillbaka för att man som företag tar riskerna ja. att driva företag. Så det är liksom uppsidan. Med sen är det inte, eller liksom så här, ibland så blandar också folk ihop så här, utdelningsutrymme med alla företag har utdelning. Nej, mm. du får ett utdelningsutrymme mm. men du måste ändå tjäna ihop pengarna mm. för att, få, kunna, för, ta för, för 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 att kunna ta mm. den där eh, utdelningen. Och sen vet jag också att vi har så här, nördediskussioner, diskussioner kan man då starta ett bolag och ackumulera den här k till så. sina barn? Mm. Jag vet inte om vi har landat den tråden än, men, men det var någon, jag tror det var någon som försökte nu, så mm. vi skulle, vi skulle liksom se vad som, vad som hände. Hur det gick. Ja. Hur, mm. hur det, gick. Mm. det är superintressant. Ja, men, eller Det är bara så här, det är bara typ, våra barn som så bara, grattis du tar studenten, här är en K10. Ja. Är, detta, är detta pengar? Nej, det är bara möjligheten mm. till lägre skatt. Det är som en av våra kompisar som är så här, Alltså jag är open-minded mot mina barn. Alltså de, får, de får starta precis vilket företag de vill. <laughs> så, tack! Ja. Men är det någonting mer som du tänker också från dina... För att jag vet att du har en specifik känsla, liksom coaching eller mm. pensionsbollning för företagen. Mm. Vad är det mer som brukar komma upp där? Nej, nej men alltså det är ju hela den här pusselbiten och att liksom ja. tänka längre. Ja. Att, ja, precis. Du behöver du tänka liksom... lite ett par år innan. Ja, och att bygga... Jag menar, har du byggt upp kapital i bolaget så kan du ju ta utdelning resten mm. av livet. liksom. Ja. Men du, en, en, en så här, ja. du, du kommer och, och himla med ögonen här. För, för det är alltid så här 312 mm. eh, och sen så finns det ju så här klassiska 525-regeln mm. eh, som är så här, träda. Som är så här, att du lägger bolaget i träda. Eh, nej. Heter det Träda? Ja. Jo, det heter Träda. Att du säger så här, Nej, men nu ska jag avveckla detta bolaget om fem år och så får du ta ut allt innehållet i bolaget för bara 25 skatt. Men då är liksom villkoret så här, du får inte jobba med det du har gjort innan, du får inte röra pengarna, det ska verkligen vara passivt. Sen vet jag att det finns liksom gråzoner kring mm. det där, att folk gör så här, men då har jag mitt aktiebolag som jag ligger i Träda, men jag startar en enskild firma som gör väldigt liknande grejer. Och där är väl, väl gråzoner ja, eh, kring... Där ska man vara försiktig. Där ska man vara mycket försiktig. Jag, jag rekommenderar inte... Avråder. Bara för att säga, vi har en record. Jag avråder <laughs> från det. Jag har hört det och sett det i, i, i forumet. Uh, hur ställer du dig till den här träden? För så tänkte jag innan jag började mm. sätta mig in i. Så tänkte jag så här, shit, man kör järnet till, till 60. Sen sätter man bolaget i träda, tar tjänstepension 60-65. Och sen, sen, du hade planen? Ja, och sen checkar man ut. Ja. Men eh, not så so smart. Alltså att driva företag som inte har någon verksamhet. Menar, du, du ska, ju ha, ska du kunna göra 3.12 så måste du ju ha aktiv verksamhet. Ja. Ja. Annars är de ju okvalificerade aktierna ja. och då är det ju inte, då är det inte lönsamt. Nej. Men jag menar, någonstans hamnar man ju i en 5.25. Ja. Om man inte säljer eller lägger ner. Liksom. Ja. Så att det är väl rimligt sätt att få ut så att, men, men då är det liksom egentligen, vad, vad vi egentligen säger här är ju att då är det nog bättre att, att försöka hålla bolaget aktivt, mm. för då har du fler, mm. fler större möjlighetsutrymme än att liksom, eh, ta ner det. det är men men vänta, skulle vi göra periodiseringen och lägga det i Träda? Nej, nej, nej. nej, nej Jag bara tänker de fem åren innan. <laughs> nej, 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 men detta är ett dåligt exempel. Träda ja. är ju att du likviderar bolaget eh, Avslutar det. du avslutar Jaja. det. Mm. Eh, men det är roligt, vi har ju någon också i forumet, så här AC72, som har haft mekanisk, jag vet inte om du har sett det i, i chatten? Mm. Någon så här, han hänger mycket i chatten, han har precis eh, det är så här, typ gått i pension mm. och så har han haft någon mekanisk verkstad och så har han liksom typ, typ lagt ner det, men inte helt, så att alla medarbetarna har gått vidare och han har hjälpt dem och så. Här. Men han har kvar sina 15 000 kvadratmeter eh, lag, liksom verkstadslokal mm. och sen har han kvar sin liksom, femaxlade svarv. Och sen så, här, ja, du vet, så går jag dit ibland på helgen och så, så kör jag någon så här kapning. Jag har en kund kvar. Och vi är så här, alltså 15 000 kvadrat, det är ganska mycket. Mm. Han sa ja, att det är bra att ha utrymme när man ska kapa 30 meter rör. Och så skickar han en bild. <laughs> så var det liksom så här jättestor lokal och så liksom maskin i mitten. Eh, och han, och Då är det egentligen ganska smart. att mm. behålla en kund mm. så, att du har, eh, så att du kan liksom fortsätta jobba. Eh, för, att ha, liksom, för Det ger dig massor mm. av extra möjligheter. Men Kravet är ju att du, ska, du själv ska vara i betydande positioner, liksom betydande påverkan på inkomsterna. Ja. Ja. Och det, här, det spelar ju inte roll det hur det min... mycket. Nej. Nej, exakt, exakt. Uh, mm. Bra. Mm. och Sen tänker jag så här, placering av pengar, uh, det är samma som privat, eller samma, så det är ingen skillnad Nej. upplever jag. Liksom att man köper inte andra fonder, uh, etc. Köper man aktier behöver man ha en lei också. Ja, men det avråder jag från. Inte att ha Lei-kod, men, <laughs> men jag behöver nu nu man ju kod för fonder också, tror jag att det skulle komma. Eller jag vet inte om det gäller. Det var jag... okay. Det kan ha varit ja. att det var någon diskussion. Var skaffar man en sån lei är ju typ så att man vill veta vem det är. Man vill på Europanivå veta vem äger vilka tillgångar. Nej, okay. det är och, sånt och, och, då, och där finns det också så att det finns massa, man kan köpa det för 900 kronor, och betala betalar 000 kronor. Ja. Så att ta en bild på nätet liksom och så ja. registrerar man det det in Det låter ändå som att man kan, alltså, man förstår att det är mot, mot brottslighet och så. Ja. Men det låter ändå så, att ja, det är lätt att och göra det. Ja, ja, nej, man men, du, ansöker om det. Du eller? ansöker, ja. men det är ett, ett centralt EU-register. Så får du en sån, sån här kod och sen kan du, du slå det så här i rop. Så det är ändå Bali. Jag var inne på någon EU-sajt så slog jag mm. min egen Ley-kod och så var det så här, ja, då kom du upp Snötas AB. Coolt. Någonting karu? Något du tänker? Känns det...? Nej, men företag är inte riktigt där som jag kan... Ja. Enskild Nej. firma har vi inte sagt någonting alls men jag tycker att det är lite på låtsas. Det tycker jag var taskigt sagt. Ja, det är taskigt. <laughs> Nej, men vet du vad, vet vad? Det detta, och nu, nu, don't get me started. Men så här, ja, det är klart, det är ingenting mot alla de som har enskild firma. Nej. Och i vissa fall är det till och med jätteviktigt att det är enskild firma framför jordbruksfastighet och skogsfastighet. Ett, när man är i uppstartsfasen. Där finns poänger för enskild firma. Min upplevelse är att, så att jag tycker att svenska lagstiftare så här, när du har drivit aktiebolag i fem år, då får du starta en enskild firma. Men i Sverige är det tvärtom. Jag påstår att enskild firma är mycket svårare än ett aktiebolag, för att du blandar din egen privatekonomi med ja, företagets pengar. jag vet. Men varför tyckte du inte det var på låtsas? Nej, men alltså, för dem är det ju inte det. Nej, men, sen, men... Nej, men det, var, det, det, det var taskigt. Det var, jag skulle inte sagt det på det sättet. Men ähm. som bolagsform, eller liksom eftersom det inte är ett riktigt bolag, så är det alltså, avdragsmöjligheterna är ju usla. Ja. Du har inte alls möjlighet att spela det här spelet som vi gör, utan är det en vinst ett år, ja, då beskattas du för det. Och så är det lön. Och, sen är det liksom, och du har inte alls samma avdragsrätt för ja. och förmåner och annat. Liksom. Ja, och sen ja. var det så, alltså, när, när, vi, när jag startade år 2003, då startade jag en enskild firma. Men då var det också så här, då kostade ju aktiebolaget, då var aktiekapitalet mm. var ju 100 000, du var tvungen att ha revisor, alltså du hade massa ja. extra kostnader. Idag har man ju sänkt aktiekapitalkravet till 25 000. Du har inget krav på revisor. Så att jag ser ju idag ofta ingen, ingen anledning att ha en enskild firma. Utan sitter du och lyssnar på detta och har en enskild firma, alltså här, gud, överväg aktiebolag. Och i nio fall av tio så kommer det vara bättre. Du kommer få ett större möjlighetsutrymme med, med det. Men vet du vad, då tänker jag att, så att då rundar vi rundar av. Mm. Eh, och jag tänker så här, där kommer vara trådar på, i anslutning till i beskrivningen och i forumet kommer det vara de här trådarna till de här diskussionerna. Jag kommer att länka till Daniel, en sammanfattning. Vi har räkneexempel på det här med direktpension. Vi har räkneexempel på alla de här olika delarna. Och sen naturligtvis, alltså, att träffa dig. Mm. Alltså på, Man kan gå in då på pensionsguiden.nu och så kan man trycka in där och så kan man liksom boka en sån här session, eller vad heter det? Vad kallar du det? Coachning. Ja, och få den här individuella, där man får titta på sin egen situation och få liksom så här, ja men här är hints. Och jag tror att liksom, som, som vi säger så här, jag brukar rekommendera att göra det för, som privatperson, för där mm. finns pengar att tjäna. Alltså som företag, det är typ dubbelt så enkelt att tjäna pengar som företagare. Och jag drar igång en föredragskurs i mitten på september, tror jag det och sen även en privatkurs också. Ja, ja precis. Och, och du får gärna del. använda vår sponsrade länk eh, till eh, Monikas hemsida, eller om du går och lyssnar på detta och inte vill använda den sponsrade, bara säg Rika Tillsammans när du, när du anmäler. Och sen häng, brukar du hänga i forumet mm. också och vara generös och dela med dig eh, liksom kring, kring resonemang. Amen, snyggt. Du, Monika, ett fantastiskt stort tack för att du ville ta dig till oss. Tack mm. för att du hänger i forumet. Tack för att du utmanar från mig känner känna mig lite så här jobbigt i magen. Men, <laughs> men, men då är det ju som det ska vara. Då har, mm. då har man ju växt och lärt sig mm. någonting ja. nytt. Tack, tack så mycket. Tack.